Min far och mor ville inte ha mig. Därför föddes jag utan vilja. Jag var hos dig den lydande. Jag växte vid dig. Jag lyssnade till dig som ditt oförstående barn. Ja, så var det. Och därför älskade jag dig som mitt barn. Undvik att väcka några tankar med starkt intryck hos den sjuke. Ty i en mjuk hjärna utvecklas de hastigt och blir lätt monomanier eller fixa idéer. Förstår ni? Fy fan för dig, Alex! Jag hatar dig! Är du helt jävla dum i huvudet? Du kom in i felakt! Jo, men jag tänkte det skulle vara lite kul. De sitter ju och... Jag borde ge en smäll jag med. Jo, men jag ville du är inte värd det! Men jag ville få dem att vakna lite. De sitter och viska. Du kommer för sent. Du kan inte dina repliker. Du är totalt jävla talanglös! Nej, men... Jag vill att du lämnar den här teatern. Och gör det nu! Hallå? Vadå? Vadå, är hon kvar? Vill du ha mer kaffe? Hallå? Vill du ha mer kaffe? Vad är klockan? Den är 17:15. Men hallå, du måste ju betala. Hallå! Hallå! Tjena, Alex. Du, jag försökte ringa dig förut, men du svarade inte. Så jag ringde Lisa. Hon hämtade huset in för länge sedan. Är hon sur? Ja, lite grann, men det är lugnt. Ser du inte att jag håller på här? Gud vad du var spänd. Ja, jag är lite spänd. Jag har pluggat hela dagen, handlat mat och nu måste jag gå till jobbet för att torka gamlingar i röven. Just det, så därför kanske jag är lite spänd. Vad har du gjort idag? Du har glömt att hämta Josefin. Jag hjälper dig lite. Ja. Ta det lugnt. Fel hål bara. Fel hål, sa flickan. Du vet, jag betalade alla räkningar igår. Ah, shit. Ja. Mm. Jag får pengar på tisdag. Kan det vara de som du fick av mig igår, eller? Nej, vad fan? Vänta. Vadå, har du tappat bort den? Har jag gett dig 500 spänn? Alex, vi har bott här i 4 år och du har fortfarande inte skaffat något jobb. Det funkar liksom inte. Alltså, vad konstigt. Det här var mycket märkligt. Mm. Lisa, kom. Kom, ärligt. Nej. Jag vill att du flyttar härifrån. Va? Ja, jag vill att du gör det. Lisa,
Jag kommer fixa allting. Du behöver inte vara orolig. Du är alltså orolig. Allting. Ja, jag kommer ordna allting. Jag är lite orolig. Ja, du för är du för har orolig. Jobb. För att jag... Och du tjänar inga pengar. Nej, och du men tar jag är inget gång. Som helst jag ansvar. Jag får ta hand om allt. Mm. Tjena brorsan. Hej, det är Alex. Hej, du... Jag har lämnat Josefin och Lisa på tåget precis, så jag är ledig ett tag. Jag tänkte komma upp till Hudik. Alltså... Nej, men det är några dagar bara. Okej. Okay. Ja, men vad bra. Ja, men då ses vi snart då. Okej. Okay. Hej. Nej. Din lilla jävel. Kommer nu då? Jag kommer idag istället. Tjena brorsan. Ja, tack. Du, hur länge tänkte du stanna egentligen? Inte så länge heller. Nej. Nej. Ja, men det är bra. Du jobbar med någon teater i Gävle. Ja. Ja. Men jag har tänkt om lite. Jag skulle vilja prova något nytt. Tänk att du har stått på en scen inför så många människor. Mm. Ja, men det var länge sedan. Mm. Mm, ja. Finns det något jobb? Nej, det finns ju inga jobb. Inte om man är okvalificerad. Här är ett jobb. Inom omsorgen på ett dagcenter. Vad gör man där? Man jobbar med utvecklingsstörda. Och vad gör man med dem? Det står här i arbetsbeskrivningen att de håller på med vedhantering dagtid. Mm. Ja. Nej, det låter ju som ett guldjobb, men jag är ju själv, jag är lite mer kultur och drama. Kultur och drama, alltså det har vi ju inte här. Det finns det jobbet. Det finns en lägenhet också om du är intresserad som den förra assistenten hade. Du kan få överta det. En lägenhet? Mm. Okej. Okay. Ja, men jag tar jobbet. Bra. Det som är med det här jobbet är att det kräver en hel del ordning och disciplin. Det fixar väl du? Ja, det är klart. Bra. Då säger vi 3 månaders provanställning. Jag fick det. Bra, okej. Okay.
Ja. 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 Välkommen till paradiset. Hej då. Då, ja, hej. Du, får jag fråga en sak? De är inte farliga på något sätt. Nej. Nej. De är inte det. Nej. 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 Det är klart de inte är. Ja, hej. Varför ringer du mitt i natten för? Ja, jag vill ringa och berätta att jag har fått ett jättebra jobb. Jaha. Har du haft många jättebra jobb men du kan ändå inte behålla dem, så det är väl skitsamma. Ja, men det här är annorlunda. Det är, jag har fått en skitfin lägenhet. Mm. Ja, men det är sant. Det är sant. Kom och kolla. Nu måste jag sova vidare. Godnatt. Ja. Skål, Alex. Det är du som är Alexander? Ja, för fan. Jag är sen. Jag är Hanna. Jag är paradisets platschef. Perfekt. Oj, usch! Kristina? Svimmar hon eller? Nej, det är fara. Ja, hon piggnar nog på sig snart. Vill du att vi ska ringa en ambulans? Kristina, ska vi ringa en ambulans? Nej, tack. Jag glömde. Men nu lever. Säkerhetsbälten. Check. Check. Säkerhetsbälten. Att vi har bestämda tider här, så att om du, när jag säger att vi ska komma klockan 8, då kommer du klockan 8. Inte 5 över, inte 10 över. Du kommer 20 över 8. Ja. Ja. Ja, och Ebbe säger inte så mycket, eller hur Ebbe? Nej. Jag har ett litet tips där, om du kan lyssna på det. Och det är att det är mycket bättre. Du ska inte hålla på med massa uppmuntranden och så, utan det är korta kommandon som gäller. Kort. Det blir bäst. Sätt på radion! Då är vi Höja Carina. Glömma det. Det är på minuter. Och då vi se. Jag hoppas någon gång, jag hoppas att du får ringa Carina, så får vi se jag gör. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell, men det beror helt på hur allting går för mig ikväll. Ja, här har vi jobbat i många år. Veden klivs, det fixar Ebbe. Och så hamnar veden i skottkärra där, och det är Kjell-Åkes syssla. Så har vi Filippa, hon hämtar skottkärran och så kör hon veden till Leif som packar veden i säckar. Bra. Och så har vi Kristina som knyter ihop säckarna. Eller hur Kristina? Jajamän. All right. Gamla vedorsliv. Jo.
Där har vi Katarina. Och hon är befriad från vedhanteringen. Hennes hjärna kan inte sortera alla intryck, utan hon tar in allting. Det blir kaos. Så därför så vill hon skärma av sig. Hon vill vara för sig själv. Och så. Man får tänka på det. De är inte som du och jag. Nej. Men säckarna är ju slut. Vad gör man då? Ja, hämta nya. Just det. Tålamod och struktur. Då blir det ordning. Mm. Men du, får de göra några roliga saker ibland? Typ spela fotboll och sånt där? Det händer. Detta är kul. Jag måste ta hand om Josefin. Jo, men jag kan ta hand om henne. Nej. Några dagar. För jag saknar henne som fan. Snälla. Hallå? Okej, jag kommer väl upp med henne på fredag då. Men du måste lova att det fungerar då. Ja. Fan, jag älskar dig. Ja, men jag älskar inte dig och vi kommer Nej. Inte bli tillsammans heller. Nej, jag vet. Du ska få träffa Josefin. Det är det viktigaste. Hej då allihopa, då hoppar vi in i bussen. Men man är Niktor. Han måste lära sig klockan. Kan inte han klockan? Jo, det är klart att han kan klockan, men han måste lära sig att hålla tider. Men Kyloka, kom nu. Här kan vi inte sitta och slöa. Kom. Så, det är bra. Säkerhetsbälten. Check. Ja, där kommer löparen. Hej. Förlåt. Läget? Jättebra. Ja. Annick. Ska jag gifta oss? Nej. Gud vad du är tråkig. Korta kommandon. Har du problem? Kan du klockan? Klart han kan. Han måste lära sig hålla tiden bara. Vad är det, Leif? Han är rädd. Är han rädd? Ja. Oh. Slangfobi. Kom nu, du är inte rationell. Det är bara en slang. Det är bara en slang. Det här har du gjort så många gånger förut. Nu kommer du. Kom och kliva över nu. Jo, det kan du. Nu tar vi 1, 2, 3 och så kliver vi över. Va? Titta här, det är lätt. 1, 2 och så kliver vi över. Titta, det är inget krångligt. Det är fånigt det här. Det här har vi gjort massor med gånger. Men det är inget farligt alls. Det är bara slang. Titta, ska du se. Titta. Det är bara slang. Va? Hej, hej, slangen säger vi. Hej, hej. Så. Du gillar inte den, va? Så. Kom. Kom här. Kan gå här. Han måste lära sig att kliva över. Varför då? Man kan ju gå runt. Jajamän. Kom. Och så dyker vi ner i poolen igen då. Plask. Och så gör vi en ögla. Och så gör vi 2 öglor. Och så knyter vi. Bra. Kan vi göra. Och så knyt.
Måste vi hålla på? Ni har väl inte glömt vad vi lärde oss sist? Snöjävel, skojävel. Kristina, nu tar vi det en gång till. Nej. Får du plocka upp skon? Nej, har jag sagt. Och lyssna på vad jag säger. Ja, men det... Så. Varför måste alla gå skoknytarkurs för? Ja, för att det är viktigt. Därför att vi tränar på vissa sociala färdigheter. Hur länge har ni tränat? Jag tror vi har hållit på i 8 år. Ja, det är något sånt. Det måste ju finnas något viktigare man kan göra än att knyta skor. Precis. För min där. Kom igen, gå in dit ska vi. Och så fortsätter ni. Nej. Alltså, väldigt vad du har blivit duktig väldigt snabbt. Jag ska säga det att med den här gruppen då gäller det att stålsätta sig. Mm. Det kräver oerhört mycket tålamod, förstår du. Så struktur, kontinuitet, sen får man ordning. Mm. Ja, nu är det dags för den dagliga promenaden. Jag tänkte att du skulle få göra den. Då kan jag stanna kvar här och skriva lite utvecklingsrapporter. Utvecklingsrapporter för det där? Ja, det är det handlar om det här. Utveckling. Mm. Nej, jag ville egentligen kolla att allt var bra, att ni var på tåget och... Ja, okej. Okay. Ja, men ja, det gör vi. Okej. Okay. Ja, hej. Ska vi bara stå här? Ja. Då promenerar vi då. Kom upp då. Leif. Jag vågar inte. Fegis, kom nu. Nej. Får du uppleva något? Ebbe, kom upp då. Jag vet inte. Kristina. Hör du nu, Annick? Ja. Kan du hoppa ner och knyta min sko? Men du har gått skoknytarkurs ju. Korkad gamla kurs. In i poolen. Och knyt. Du fick inte lära dig knyta skor där? Nej. Inte? Är det bra? Ja. Så. Tack. Varsågod. Ja, vad moder du, Kjell-Åke? Jag är mycket modig. Oj. Jag får svindel. Ja, men kom ner då. Kom ner bara samma väg här. Kom ner här. Ner för trappan. Nej, jag vill inte. Släpp tanten. Höger fot först, vänster fot ner för trappan. Nej. Ja, kom igen nu. Sluta larva dig. Kom ner nu. Jag kommer att dö här. Men Martin. Ja, det är bara några trappsteg. Nej. Vad fan ska jag göra nu? Kjell-Åke. Jag kommer upp. Nej. Jo, jag kommer hämta dig. Så. Nej, det där tror jag inte ett dugg på. Nu kommer jag dö här. Så, släpp tanten. Kom. Nej. Jag leder dig. Nej. Jo, Kjell-Åke. Nej. Lägg ner vägverket. Nu är det kört. Det är lugnt. Kom nu. Nej. Kjell-Åke, kom nu. Jo, men jag hjälper dig ner. Jo. Släpp henne här. Nej. Jo, kom. Nej. Det är jätteenkelt. Jo. Kom. Vad är det frågan? Kjell-Åke, kom nu. Jo, men jag hjälper dig ner. Jo. Vad ska jag göra? Ta ner han. Men vilken jättebra idé. Vadå, vänta lite nu. Vad menar du? Pappa! Alex. Jag lovar och svär. Vänta lite. Kan du berätta att det är sant att brandkåren är här?
Nej, det kan jag inte. Alltså, det här är en människa utan ansvar överhuvudtaget. Alltså, vad kommer du göra åt det här? Alltså, vi vet ju alla att människor med Downs syndrom har svårt för höjder. Och min bror är en väldigt känslig person. Jo. Han stod där ute och var rädd. Absolut, men han gick ju upp helt själv. Peter, vi gör så här. Jag pratar med honom. Okej? Okay? Jag pratar med honom på en gång. Och nu är det vilken tråk. Chefen är på väg. Åh nej, nu kommer hon. Nu är det kört. Är hon arg? Hej. Hej. Hej Alex, skulle vilja prata lite med dig. Okej. Okay. Jag hjälper dig där uppe. Dö? Nej, det gjorde du inte. Nej, det gjorde han inte. Okej, okay, det är privat så du kan komma med här. Ja, men oj då. Stackars Alex. Du har begått ett ganska allvarligt tjänstefel. Det är människor vi har att göra med, Alex. Vi har ett ansvar. Du måste förstå att de har både psykiska och fysiska problem. Kjell-Åke har ett väldigt svagt hjärta och igår så gick du på tok för långt. Jag vet inte vem du tror att du är, men det här är inte Skansen och det är fan inga bergsklättrare. Nej, jag ber verkligen om ursäkt. Ja, men du tycker inte synd om dig själv. Du skulle bara veta hur de där föräldrarna är på mig. Jag kan se att de gillar dig. Det är bra, det är jättebra, det gillar jag också. Men du får lova att aldrig mer klättra med dem. Nej. Ja. Säger vi så. Okej, nya tag. Får jag komma in? Shit, vad du skräms. Ja, du är redan inne, men ja, kom in igen. Hej. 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 Tja. Tja. Ja, vad tänkte ni att vi skulle göra? Jag är inne och jagar. Nej. Kan inte du spela något? Nej.
försvinner utan ljus. Även om ett sekel går så ska jag alltid vänta på vår tur från och då. Bra, va? Ja, vilken bra låt. Ja, den är bra. Alltså, jag är ganska trött. Ja, det förstår jag. Kom, kom på mig. Ja. Alexandersson. Kan jag få låna din CD? Ja, det kan du. Alltså. Alex, varför kör du idag för? Hanna behövde lite avlastning. Vad är det? Gasen i botten. Gillar du fart, Leif? Ja. Vill du åka snabbt? Ja. Va? Okej? Okay. Woo! Är det bra, Leif? Ja. Är det bra? Gå till botten, Alex. Akta älgen! Arombomb! Det är bra, Hebbe. Såg ni älgen? Såg ni älgen? Nej, det finns ingen älg. Vilken jävla älg. Han står ju där. Kolla på han. Kolla. Han står ju där. Jag trodde det var en elefant först. Han är skitstor. Kolla. Ser du inte älgen? Ser du den? Ser du den? Åh jävlar, vilken stor älg. Ja, jag ser den. Det är den största älg jag sett. Otroligt. Var han ensam där? Jag ser en älgunge också. Det står en kamel där också. Jag tycker jag ser en ko där borta. Jag tycker det står en polis där. Mm, det står en polis där ute. Oh shit, det står en polis där ute. Fan. God dag. God dag. Körkortet, tack. Jävlar. Så. Ja, här var ni alla utan säkerhetsbälten, ser jag. Nej, Alex gjorde ingen check idag. Jaha, ja. Vad säger Alex om polisen stoppar er då? Ducka! Ducka! Aj! Nu blir det böter. Ja, förmodligen fängelse. Alex, du är en god människa då. Jag är inget som polisen bryr sig om. Det är inte läge nu, okej? Så sätter ni på er säkerhetsbältena igen då. Check! Ha en bra dag. Du med. Check! Nej, vet ni vad? Vi skiter i veden idag. Vi har något annat. Kan vi inte lägga någon frispark istället? En frispark? Ja. Okej.
ihop. Nej, vänta. Oj. Vänta. Så, hoppa ihop, hoppa ihop. Så, täta, täta. Så står du så här. Står du så här. Och du också. Okej, är ni med? Kristina, är du med? Ja. Du. Katarina, ska du vara med? Ja. Täta hålet. Ja. Kristina med? Jajamän. Aj! Oh shit. Inte kul. Hej Lisa, det är Alex. Det är Alex igen. Jag har försökt att få tag på dig. Kan inte du svara när jag ringer? Jag skulle verkligen behöva prata med dig. Kan inte du ringa upp mig när du hör det här så snackar vi? Hej. Hej. Vad har hänt med Ebbe? Han har lite ont i huvudet. Så hur gick det på den här läkarundersökningen? Ja, min årliga hälsokontroll. Klappat och klart. Gick igenom besiktningen i år igen. Mm. Ja, här följer ni inte schemat, säger jag. Så, det var jättefint och kul. Men nu så ska vi följa schemat. Bassängen. Just det, och simma in till strand som jag brukar säga. Bra, du drar åt där, ja. Så den sitter på skon. Och så gör vi två. Du, bra. Du, jag tänkte, kan de inte få såna här skor istället? Så kan de skita i det där och göra något annat. Men titta. Jättebra. Jävligt bra. Tjena. Jaha. Ja, jag har fått jobb. Ja, just det. Och lite vänner också, säger jag. Ja, det också. Ja, de är roliga. Ja, det är tydligen på. De passar dig bra, tycker jag. Ja, vad ska ni ha? Glass. Jag vill också en glass. Glass. Och cola. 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 En öl. En öl. En öl, är det en sån bra idé? Ja, vadå då? En öl. Ska vi kolla fotbollen? Hemåt! Passa höger! Kom igen nu, Malmö! Käften! Kom igen! Nu kommer jag spela framåt! Kom igen, Malmö! Kom igen, Malmö! Kom igen nu! Kom igen, Malmö! Kom igen nu, domar! Kom igen, Malmö! Kom igen nu, domar! Käften! Varför då? Käften! Ja, men håll käften själv! Det är lugnt, Ebbe. Idiot. Kom igen, Malmö! Kom då, skit i mig. Hörru, har du problem eller? Nej, jag har inte problem. Det är du som har problem. Vad fan har du för problem? Lägg av! Dig kan man lita på. Tack, kompis. Men
Nu är jag jävligt förbannad. Alltså, du idioter tog ju med dem på en bar. Tänk om Katarina hade varit där. Det hade ju varit katastrof. Ja, men hon var ju inte det. Nej, men förklara. Det här är en stor jävla skandal. Jag förstår att du är upprörd. Nej, men sluta med det kommunala jävla skitpratet. Ge honom sparken nu. Kjell-Åke kan bryta upp väldigt lätt. Jag lovar att jag ska göra det jag kan. Jag kan inte ge någon sparken därför att han har inte begått något brott eller gjort något fel. Han har inte gjort något fel. Vad fan sitter du och säger? Vad fan är du för en jävla chef egentligen? Ja, men till och med du måste väl se att han har gjort fel. Fy fan. Tack. Tack. Här är gudagott att vara. Åh, vad livet gott och är skönt. Nej, hämta hans medicin. Det står i högra hyllan i köket. Det står Leif på burken. Leif, hallå, du. Såja, det kommer bli bra. Leif, du, var med nu. Är du med? Ja. Och så, tack. Så, nu blir det okej. Okay. Det blir bra. Vi är allesamma från och med du. Wow! Yes! Va? Hur har ni lärt er så bra? Ja, vi har lyssnat. Ja, men det är helt otroligt. Ni borde vara med i amatörjakten. Ja, men lägg av. Alla har begåvning. Exakt. Vad tycker de om oss då? Nej, men det spelar ingen roll. Ni är ju asbra. Kan du snälla, du kan du följa med här. Följ med här. Kom. Du. Nej, men du är arv. Mm. Alltså, de har handikapp. Va? Och vad är det för fel med att... Det är inget fel att bli... Nej, men... Jag säger bara det. Jag säger det. Okej. Okay. Ska jag anmäla er då? Ja! Då anmäler jag er till amatörjakten i Stockholm. Ja! Ja! Har du blivit fullständigt galen? Nej, jag tror inte det. Nej, okej. Så du vill att jag ska berätta för föräldrarna att deras barn ska vara med i amatörjakten i TV? Ja. Det är en bra idé, verkligen. Men jag kan säga så här, de är jävligt mycket bättre på att sjunga än att knyta skosnören. De är bra. De är riktigt bra. Jag känner ingen i alla fall som kan sjunga så. Jag fattar inte att du orkar göra det här, Alex. Jag fattar inte. Du kan få vara på teatern, men det andra måste jag kolla med föräldrarna i så fall. Tack.
Vet Anna-Lena om detta? Ja. Är det så att du håller på och har några egna regler nu? Ja, hon har godkänt allting. Ja. Jaha, kära vänner. Nu ska ni få se en riktig teater. Kliv på. Kolla nu. Va? Fina stolar får jag säga. Hjälpa er upp lite grann. Vad är det här då? Så. En riktig teater. Ja. Oh. En fin. Ja. Oh. Hur känns det att stå här då? Bra. Ja, oh, bra. Bra. Jag blir nervös. Ser du publiken? Ja, jag svimmer. Okej, och så tar man, håller man hand här. Om alla håller händer. Så kollar ni upp lite, kollar runt. Wow. Ska du vara med? Va? Du hatar inte mig, va? Förstår inte att jag har fått lov till det här överhuvudtaget. Vet föräldrarna om det här? Alltså, du skulle aldrig tillåta det här. Aldrig. Varför? Ja. Varför kan inte de få ha lite kul? Ja, men vadå kul? Kul? Kul och kul. Vad ska de ha på sig? Ska vi se. Ebbe, ska du prova lite? Sådär. Ett litet paket. Nej. Åh, monsieur. Jag gillar sånt där. Jag samlar på det. Det är bra. Det är lite otippat, men det är väldigt bra. Amatörjakten, alltså, fan kan ingen stoppa den där jävla idioten? Det är inga barn vi snackar om. Det är vuxna människor med en jävla massa behov.
De vill också ha kul. Eller hur? Och om man inte höll tillbaka dem hela tiden med massa regler och rutiner, då kan de gå hur långt som helst. Prata inte med mig om rutiner. Nu, jag går. Men du, Mårten... Nej, jag går. Ja, ja. Gick hon. Nu är du jävligt nöjd, va? Alltså, man borde ta med fanklappar till det, vet du. Du accepterar att din 30-åriga dotter är kvar på femårsstadiet. Och vad hon kan och vad hon vill, det spelar ingen roll. Det är bullshit. För det finns inga gränser. De vill också bli sedda, precis som du och jag. Alex, jag har kämpat mot fördomar i hela Leifs liv. Om ni nu skulle utsätta honom för en sån komplex utmaning som amatörjakten, så tror jag att ni skulle kunna rasera och förstöra all den lilla självkänsla som han har skrapat ihop. Alltså, vi vill inte att våra barn ska bli någon freakshow på bästa sändningstid. Ja, fast det är inga barn, det är vuxna. Och de är redo att ta nästa steg, eller hur, Hanna? Nej, men så här är det nu. Jag förstår er oro. Och jag tar den på största allvar. Så för att få lugn och harmoni i gruppen igen, som är det viktigaste, så vill jag att du och Alex och du och Hanna talar om för gruppen att de inte kan vara med i amatörjakten. Ja, fast du sa att du tyckte att det var en bra idé och du har låtit oss repa på teatern. Men vad fan är det? Men du tar i friheter och du drar egna slutsatser. Men de kan göra det här och de vill göra det här. Jag tycker ni är fega. Jag tycker fan att det är ni som är utvecklingsstörda. Vad fan? Alex, jag tror att du ska gå nu. Men du lovar ju. Du lovar oss med på TV. Ja. Men blir det ingenting? Så här, får jag säga. Med amatörjakten så var det så att vi inte bad om lov. Och man måste alltid be om lov innan man får lov. Lova. Men det var inte snällt. Alla bara kör med oss. Nej men, hörni. Men vänta. Du ser ni då, Hanna? Nej. Jo då, en minut. Jaha. Hur är det? Jo, men det är jättebra. Var är alla? Jag vet inte. Jag trodde du visste. Men de ska ju vara här. Mm. Ja. Vad är det där? Jag vet inte. Läs. Hoppa in i bilen. Vi måste ringa Anna-Lena. Det kan vi inte göra. Du såg ju lappen. Det står ju försök inte stoppa oss. Men snälla, de är utvecklingsstörda. Har du lurat iväg dem på det här? Nej, de gör som de vill. Men är du inte hur dum? Världsklass!
Vilka fina tjejer. Hej och håll i skam, men det är Stockholm. En, och två, tre. Ja, det räcker. Du kan fixa du. Ja, vi måste ju få någon hjälp. Hallå, hallå. Stopp en ångest namn. Stopp. Ingen nu. Jag svimmar då. Men du, hon mår inte bra. Va? Hon mår inte bra. Oj då. Vad är det som har hänt? Hur är det med dig? Den är bara bra nu. Jag friser med fågeln. Jaha. Du, skulle du kunna hjälpa oss till amatörjakten? Amatörjakten? Ja. Nej, för jag har lite möten och sådär nu. Men vi är ensamma. Ja. Jaha. Ingen fara, de vet ju vad de ska. Du får lova mig det. Lova mig att vi får hem dem till kvällen. Hopp, stopp! Rött! Jäkla hårdhållig. Stockholm är mitt hjärta. Jag älskar stadsteatern. Jag älskar kunden. Nej. Ja? Ingen svar från någon. Men du får försöka igen. Nej, jag börjar gråta nu. Men du, ta det lugnt. Nej. Nej, men vänta. Sakta ner lite grann. Vadå sakta ner? Jag kör inte fort. Jo, men du kollar inte på vägen. Det gör jag visst det. Klarar ni er själva nu då? Ja, det tror jag. Ja, men här kan vi inga mer själv. Ja, tack själv. Ja. Ha det bra då. Hej då. Hej, hej. Hej, hej. Tack. Åh, herregud, vad mycket folk. Välkommen till Amatörjakten, Sveriges populäraste program för amatörtalanger. Breaka på magen, leta 18 chipspåsar. Det här det händer. Bam! Ja, så tar den här och går till rum 4, korridor till vänster. Tack. Tack. Äntligen. Och du heter? Vi. Ni förstår att det här är Amatörjakten? Ja, vi är därför vi är med här. Vi ska börja tävla. Ja, och var kommer ni ifrån? Tåget. Hudiksvall. Mm, bra. För det är den här. Åh, nej. Nu är det kört. Ursäkta. Ja, som ni ser så är det ju en ganska lång kö som väntar. Men det fattar vi väl. Ja, om ni ställer er sist så kanske ni kan fylla i den där blanketten. Kan ni vara vänliga och ställa er sist? Jag tror inte vi fixar det här. Nej, jag vet inte. Ja, vad tråkigt. Nästa! Hur kom ni? Hallå, jag kan fylla. Får jag låna? Hej, Arling. Jag fyller igen. Hej, Kristina. Så. Tack, roligt, kul. Och nu den här så går ni till rum 5, rakt ner till vänster. Nästa. Tack så mycket. Det är bra, Leif. Är du inte klok? Vi skulle hämta dem, sen skulle vi åka hem. Ja, men det ska vi, men de ska få sjunga först. Nej, men du, nu gör du så fel. Nu gör du precis som jag sa. Nej, som de är redan här. De kan få sjunga, eller hur? Du, vet du vad som kommer hända nu? Vi kommer bli avskedade. Det är det som är problemet, de får sparken. Ja, du tänker inte på dem alls. Ja, men du kan göra som du vill. Du kan ringa Anna-Lena eller gå härifrån. Men jag tänker inte svika dem i alla fall. Just det. Jag ska säga så här kan man inte göra. Men det känns som att det är för tjockt. Ja, vänta. Det fanns inte bra. Det här blir inte bra. Nej, men ska hela året. Det känns som att det är inte vi får mycket.
Men hur mycket ska jag ta? Jo, men hur, vad ska det andra sitta? Nej, men då, nu gör vi det här. Då gör vi det här. Så. Snälla. Ja, vi byter. Ja, men gör det här. Här, Ebbe. Ja, bra. Så, här får du. Det här blir jättebra. Så, vänta, får jag bara säga en sak? Det här är jätteviktigt. När ni går upp på scen, stressa inte. Ni får inte visa att ni är nervösa överhuvudtaget. Få juryn att känna att ni inte tar deras tid, utan det är de som ska vara glada för att ni är dem eran tid, okej? Här. Här funkar. Ja, absolut. Nu är jag hungrig. Jag med. Jag med. Jag med. Jag med. Ja, men måste ni... Ja, måste ni äta nu? Ja. Ja. Ni ska upp på scen om... Nej, tyvärr. Jag måste säga nej. De går inte vidare. Det går bra. Håll inte på och tjata om att det ska gå bra. Det betyder otroligt. Ja, vad ska jag säga då? Att det går dåligt? Okej, okay, det går dåligt. Nej, men du får väl lyssna nu. För en minut sen var du min. En tredjedel av den jag var vår hem. För en är krossa, en är din. Det här är slutet på. Ja, men jag måste få säga hej då till dem i alla fall. Ja, varför då? För din eller för deras skull? Gör så här. Kom tillbaks och hälsa på om ett tag när det har gått en tid. Så kan du lämna nycklarna på bordet till lägenheten så säger vi hej då nu. Har en del att sopa upp efter dig.
När kommer han? Ja, han kommer inte mer. Men om måste han vara död. Men... Han måste komma tillbaks. Ja, men nu får ni klara er med mig. Det är inte kul. Nej. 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 Sluta nu allihop, jag blir tokig. Ja, så praktiskt. Men nu är det en kniv. Men ni måste lova mig en sak. Jaha? Imorgon, då går ni till paradiset med Hanna. Jo. Måste vi verkligen det? Ja. Och att jag bor här, det är vår lilla hemlighet. Okej? Okej? Okej. Okej. Ja, okej. Okej den. Hej. Hur är det? Hallå! Hej! Ja. Läget? Ja, du är tidigt uppe. Ja. Arbetslös, eller? Nej. Nej. Du, jag tänkte på en grej. Nej. Jo, men vänta. Jag behöver hjälp med en sak. Nej. Jo, men en sista. Nej. Men snälla. Nej. Men det här handlar inte ens om mig. Det handlar om mina kompisar. Ja, jag såg er på tv förresten. Jaha. Ja. Men du. Du är faktiskt den enda jag kan be om saker. Den ja. Enda. När det kommer till pengar. Ja, fast det här handlar inte om pengar. Det här handlar om att jag vill bli en bättre människa. Jaha. Ja. Och hur hade du tänkt att det skulle gå till? Jo, men lyssna. Så här. Du ska ju spela på Glada Hudik-dagen. Ja. Och jag behöver hjälp med att få upp dem på scenen. 3 minuter, 50 sekunder. Det är allt vi behöver. Snälla. Men du. Hur skulle det se ut om ett gäng mongoloider kommer på min spelning och förstör den, va? Ja, men hur skulle det se ut ifall de kom och gjorde succé? Ja, men det kommer ju aldrig hända. Hur vet du det? Ja, jag vet det. Ja, jag tror i alla fall att folk skulle uppskatta att se dig göra en insats för de svaga i samhället. Fan, en succé. Det kan du inte missa. Fuckar du upp det här? Och du och jag är inte bröder längre. Toppen. Okej? Okay? Jag ringer dig. Snurren, ni vet. När man går runt. Kristina. I början av första refrängen. Då är det den här. Hey. Eller hur? Upp med händerna. Och så. Vem är det nu?
Det är till dig. Va? Det är lugnt. Hej. Ja, hej. Vad... Jag trodde du hade... Jaha, nej. Nej. Inte än. Ja, får man... Får man komma in? Ja, visst. Grymt. Men titta, jag kan ju knyta skorna. Ja, nu kan du knyta skorna. Alex, hur kommer du kännas? Blunda. Nu står ni på scenen. Anna-Lena sitter i publiken. Ganska långt till höger. Kristinas pappa också. Ja, jag ser honom. Leifs morsa. Jag ser en hund. Ja, men det är bäst vi börjar innan de har tröttnat. Det här är mycket bättre än Stockholm. Mm, det är det. Får vi säga till om ni vill ha hjälp med någonting? Åh, det är som en härlig kardborre hela du. Jaha, tror du att du klarar med det här nu då? Ja, jag klarar med allting. Ja, det är bra det. Och, hur går det med medicineringen? Ja, puss, puss. Puss, puss då. Hej då. Gick det bra? Ja då. Alltså fan, jag kan inte bo kvar här. Det funkar inte. Jo då, oroa inte. Vi fixar det. Ska vi... köra lotto. Lotto? Ja, visst. Får lära mig hur man gör. Kan du inte? Nej. Penna. Penna. Vilken nummer? 12. 12. Det ska jag ta. Vad ska du ha? 13. 13. Du tog 12 eller där. Lisa, jag förstår varför du tröttnade på mig. Jag har varit oansvarig. Från och med nu så kommer jag aldrig svika er igen. Snälla, ge mig bara en chans. Leif! Leif. Leif. Leif.
Leif, en ung man med ett stort hjärta. Älskad och omtyckt av många. Framförallt hans vänner i paradiset. Ni betydde allt för honom. Han bar en tung kropp och hans hjärta pumpade svagt. Och till slut orkade han inte mer. Nu får era minnen med Leif tillsammans med hoppet om återseendets glädje bära er idag och dagar framöver. Hej då, kompis. Ha det bra, Leif. Du är allt jag någonsin önskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt. Och du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig le. All min kärlek får du bära. Hela livet vill jag ge. För du är där när ingen ser mig. Du är där när stormen är. Du är där när natten skrämmer. Du är där när dagen gryr. Och jag vill alltid ha dig nära. När som åren läggs till år. Och vad livet vill oss lära. Helt framtiden är vår. När som klockorna stannat och tiden tycks stå still. Och man inte vågar säga det man längst i hjärtat vill. Då ska vi ta varandras händer. Då ska vi minnas denna dag. Och förstå vad som än händer. Är det alltid du och jag? För du är allt jag någonsin önskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt. Och du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig le. All min kärlek får du bära, all min längtan vill jag ge. Ja, all min kärlek får du bära, hela livet vill jag ge. Vi kan inte ha premiär.
Eller hur, Alex? Nej. Inte utan Leif. Han älskade verkligen det här som ni håller på med. Han blev sedd. Han var glad. Gör det för Leif. Var är Kristina? Favoritmat. Jag vill inte ha. Jo, ät nu. Nej. Du tycker ju om det här. Ja. Nej, jag vill inte ha. Nu får du äta själv. Ja, jo. Roligt att ha det hemma. Ska du inte prova lite? Nej, jag vill inte ha. Nej, jag måste gå nu. Ska du gå nu? Kristina. Hej Kristina. Hej. Du? Ja. Även om Leif inte är med, så gör vi det här i alla fall för honom. Ja. Är du med? Ja. Kristina är inte med i gruppen. Nej. Hon har slutat på paradiset också. Kom nu så går vi in. Nej. Jo, nu går vi in. Nej. Vi ska gå in nu. Nej. Du, följ med mig. Nej, men jag. Kom med, pappa. Kom med nu. Vänta lite. Kom med nu. Så. Så ska vi äta. Kom. Kom. Nej. Kristina. Gå med honom då. Kom. Nej. Snälla Kristina, gå med mig. Nej, pappa. Vänta, Peter, snälla. Lägg dig inte i det här. Vänta lite. Vänta nu. Kom. Vänta. Kristina. Nej. Gå med honom då. Kom. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jo, det är okej. Okay. Jag släpper inte. Hon vill vara med i det här. Jag måste ringa Karina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina, då får vi se hur jag gör. Tack så mycket. Jag skulle vilja att Alex Andersson kommer upp på scen. Alex Andersson. Mamma. Pappa. Jag skulle vilja presentera ett väldigt begåvat gäng. Som har lärt mig att alla har talang. Och att ett löfte är ett löfte. Så till minnet av Leif. Välkomna upp på scen. Mina kompisar.
Kjell Åke, kom hit. Står i din port, stå bara still. För en minut sen var du min. En tredjedel av den jag var går hem. För en mer krossa än är din. Det här är slutet på vår film. Från och med nu. Verkligen att det är en bra idé. Ja. Om det går åt helvete då? Nej. Hur många lingon finns det i världen?
Ja, det är en jävligt svår fråga. Svinnande, eller hur? Det kan nästan inte bli värre. Nej. Det är bra. Vilket mysgäng det är. Mysgäng? Ja. Ja. Är du nöjd nu, Ebbe? Ja, nu är man nöjd. Troubles melt like lemon drops, away above the chimney tops. That's where you'll find me. Bye.